Hej! I den här videon vill jag berätta om nyårsafton i Sverige. Den 31 december är årets sista dag. Den 1 januari är årets första dag. Den 31 december firar vi nyår. Nyårsafton. Nyår är en traditionell högtid. Vi firar nyår under natten mellan den 31 december och den 1 januari. Den 31 december är nyårsafton. Den 1 januari är nyårsdagen. Afton, nyårsafton, betyder kvällen före nyår. Ett år, ett nytt år. Man vakar in det nya året. Vakar in. Att vaka betyder att avstå från att sova. Att vara vaken, sova inte. Vi vakar in det nya året. Vi avstår från att sova under natten. Vi är vakna den natten. Man brukar fira nyår med sina vänner. Minuten innan 12-slaget räknar man ned. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gott nytt år! På 12-slaget ropar man Gott nytt år. På 12-slaget öppnar man en flaska champagne och skålar med varandra. Det finns en tradition att skjuta fyrverkerier på 12-slaget och tända tomtebloss. Nyårspussen är en annan tradition. På 12-slaget pussar man varandra på kinden eller munnen och önskar gott nytt år. Nyårspussen. Det finns en tradition att ge ett nyårslöfte. Ett nyårslöfte. Ett nyårslöfte brukar handla om att man ska börja göra något. Till exempel börja träna eller börja lära sig ett nytt språk eller äta bra mat. Ett nyårslöfte kan också handla om att man ska sluta göra något. Till exempel sluta röka. Många människor ger nyårslöften. Jag ska börja träna. Jag ska sluta röka. Jag ska börja äta bra mat. Man vill leva ett bättre liv. Man vill bli bättre. Många vill leva ett bättre liv och därför ger man nyårslöften. Vilka skillnader finns det mellan julfirandet och nyårsfirandet? Ett firande, ett julfirande, ett nyårsfirande. Att fira jul, att fira nyår. På julafton finns det
Inga människor ute. Gatorna är tomma. På nyårsafton är gatorna fulla med folk. Det är många människor ute. På julafton har man en familjefest hemma med sin familj, familjefest. På nyårsafton har man en fest med vänner och bekanta hemma eller på en restaurang. På julafton är maten gammaldags. Man äter traditionell mat. På nyårsafton är maten modern och kostar mer pengar, dyrare än julmat. Man dricker champagne och äter hummer. Man äter olika delikatesser. Julens färg är röd. Nyårsaftons färger är guld och silver. Finns det andra skillnader? Skriv en kommentar om jag har glömt någonting. Tack så mycket för att ni har tittat. Gott nytt år, säger jag. Gott nytt år säger man den 31 december och på 12-slaget. Den 1 januari säger man god fortsättning. God fortsättning. Gott nytt år. God fortsättning. Glöm inte likea den här videon, gilla videon eller tvärtom. Vad tycker du? Är videon bra? Inte bra? Okej, hej då. Vi ses i nästa video.